1870, Luchino Visconti went around the world to find the perfect beauty for the lead in his upcoming film, Death in Venice. Quel âge a-t-il? Il est très grand, hein? Il a 15. De taille, 15 ans. Il est très beau. Dis-lui d'enlever son boulot. Le drap de plus. Det känns som svärmar av fladdermöss omkring. Ja. Det var en levande mardröm. Det var som en liten maskot kanske, att det var lite fint att vistas med dig. Du är ett sexobjekt. Du är högvilt. His fame takes him all the way to Japan, where he becomes one of the first teenage idols as a western pop star. Jag dök ner i depression och alkohol. 50 years later, he is still trying to find himself. Mycket grundar sig nog i hans mammas bortgång. Jag hade ju inga föräldrar egentligen. Det var ju liksom mormor som styrde de här grejerna. Hon ville ha en kändis som barnbarn. När du har förlorat tillräckligt, det på något sätt gör det livet på sitt speciella vis lättare att leva. Din minsta lilla jävla grej så går du i taket och ställer till med grejer och du ska gå eller du ska kasta ut mig eller vad fan. Okej, jag missar det. Jag förlorar det. Okej. Du är ett svin, John. Jag förlorar så mycket annat. Du är ingen enkel människa, Björn. Min stora kärlek. Förtjänar jag den? Absolutely, beauty exists, and like you know, to put the eyes on the beauty is to put the eyes on the death.